Jamen, jag heter Preben Christiansen och är biodlare sedan cirka 40 år tillbaka. Under många år jobbat som konsulent inom biodling, både i Danmark, Norge och de sista många år i Sverige. Pensionerad sedan ett par år tillbaka och har en egen biodling. Jobbar fortfarande lite på konsultbasis med olika projekt inom biodling. Framför kupan där sitter det ett galler som bina ska gå igenom. Och det är så smalt att de tappar några av de här pollenklumpar som sitter på bakbenen. Som vi då som biodlare kan plocka fram i en liten låda. Och det kan man då analysera. Man kan analysera det genom att mikroskopera och se vilka växter det är pollen kommer ifrån. Men man kan också analysera det idag med DNA-analyser. Och kan man då få reda på vilka växter är det bina har samlat pollen ifrån. Och får man också en uppfattning av hur stor en andel av pollen vid ett givet insamlingstillfälle kommer från den växt och den växt eller den växt. Att samla in pollen och analysera pollen på det här viset ger en uppfattning av vad är det för växter man har i sin omgivning där bisamhällena står. Har man en variation av olika pollengivande växter. Och man kan också få en uppfattning av om det under vissa perioder av säsongen är brist på pollenväxter. Så det är det som är värdet med att samla in pollen på det här viset. Ja, men en kupvåg, det finns ju många olika sorters kupvågor och har funnits sedan lång tid tillbaka. Men de kupvågor vi arbetar med idag, det är elektroniska kupvågor som mäter, eller kan man säga väger vikten av kupan med olika intervall. Alltså, de kupvågor vi använder idag, de väger helt ner till var 5:e minut. Vikten av kupan, kan mäta temperaturer. Man kan koppla på lite olika andra sensorer som man kan mäta också. Regnmängd, luftfuktighet och så vidare. Så det man kan se med en kupvåg, det är den största värdet av en kupvåg, det är ju att man kan se hur kupan går upp i vikt eller går ned i vikt. Och viktförändringen beror på om bina samlar in nektar av pollen eller om de har slutat att samla in nektar av pollen och börjat använda det förråd som är i kupan. Så man som biodlare får en uppfattning av vad som händer. Och man kan säga att kupvågorna, ursprungligt tillämpar man kupvågorna, använder kupvågorna egentligen för att få en uppfattning om behöver jag åka ut till mina bisamhällen och sätta på fler skattlådor eller draget slut och ska jag nu börja plocka hem och börja mata in bisamhällena. Så det är det som är värdet med kupvågorna, det ursprungliga. Men då kan man få flera andra olika, vad kan man säga, registreringar för kupvågor idag.